Ibland kan bråkuppgifter se svåra ut när man bara ser dem så här. Som frågan, vilket av bråken är störst? En fjärdedel eller två fjärdedelar? Men om man ritar upp eller om man har något material att plocka med eller tänker sig kanske en bild på hur det skulle se ut, då brukar det ofta bli ganska mycket lättare. En fjärdedel eller två fjärdedelar ser ju ut så här. Och ser vi det på det sättet, då ser vi ganska tydligt vilken som är störst. Att vi har två fjärdedelar här som är större. En fjärdedel, två fjärdedelar. Och två fjärdedelar kan vi också se, det är ju precis samma sak som en halv. Och det är ju såklart mer än en fjärdedel. Så två fjärdedelar är mer än en fjärdedel. Vi ska titta på ett annat exempel. Och ska vi titta på det här. Vilket av de här bråken är störst? En tredjedel eller en femtedel? Den kanske är lite lurigare utan en bild till. Men vi kan ju kanske tänka oss att om vi delar upp någonting i fem delar så kommer det bli mindre bitar än om vi delar upp i tre. Och det kan vi se om vi tittar på när vi lägger upp det så här. Det här är alltså tredjedelar. Här har vi femtedelar. Men vi har ju hela kvadrater här från början. Och om vi då ska markera en tredjedel så kan vi ta bort två stycken så här. Då har vi en tredjedel här. Och ska vi ta en femtedel, ja då tar vi bort alla utom en av bitarna här också. Då har vi en femtedel. Och eftersom femtedelen blir mindre än tredjedelen, för den är ju uppdelad i fler delar, så kommer en tredjedel vara mer än en femtedel. Så tycker man att det här är svårt.